Tjena Amanda! Amanda! Vad gör du för någonting? Min banan gick sönder i väskan. Så ni kan se här, så är banan över hela mina böcker. Luktar jättegott. Och så luktar det så här kanonbra också. Så ser det ut så här ungefär på varje bok. Man ser inte för det är soligt. Så här. Amanda, vad ska du göra åt det här då? Jag får väl sitta här och torka helt enkelt. Och vad har du sprayat på vad heter det på böckerna då? Hårspray. Ja, det är alltid bra. Känner du böcker? Nej, men det är för att liksom själva alltså jag måste göra det för att, jag menar gas, alltså det är ju bakteriedödande. Är det? Va? Det är ju. Nej, någon som vill säga något till Amandas film? Ska du lägga upp den här på bloggen, Amanda? Lägg aldrig en banan i väskan igen. Ja, precis. Tips! Bloggtips! Ett tips till bloggen. Aldrig banan i en väska. Hejdå! Vem vill pussa? Vem vill göra på sista pussen? Jag.